Hejsan och hjärtligt välkomna till Valhalla IP här i Göteborg och den här matchen mellan just Göteborgs FC och Manchester City. Ja, det har talats om en mardrömslottning för Göteborg och de flesta tror att det här kommer bli en oerhört lätt tillställning för Manchester City. Men kanske just därför är det det som talar för Göteborg, att det här är en viss underskattning hos det här engelska laget. Om man tittar tillbaka lite på hur det gått genom åren så har det kanske inte varit jättebra för Manchester City. Förra säsongen åkte de ut redan i åttondelsfinal och året innan så åkte de ut just här i sextondelsfinal. Ja, vi får se hur det går. Det här är ju det första mötet av två mellan de här lagen. Vi ska göra så att vi ska lyssna till en intervju som vi gjorde med Hanna Wik som startar i Göteborg och vi får höra hennes tankar inför den här matchen. Nej, det kommer såklart bli en tuff match, det vet vi. Vi möter ett fysiskt lag som är väldigt spelskicklig också. Jag ser bara positivt på det och det kommer bli jätteroligt att spela. Så. Vad tror du att det blir för slags matchbild ikväll? Det är svårt att säga. Jag har aldrig mött ett sånt här motstånd som City. Det kommer vi få se senare. Men jag tror det kommer bli en fysisk match framförallt. Och hur passar en fysisk match dig? Jag vet inte. Det får vi se. Jag tror jag kommer kunna lösa det bra på min kant. Så får vi se. Det kommer visa sig senare. Ni blir ju svenska mästare den här hösten. Hur är det med självförtroendet? Jo, det är klart såklart. Det är bra. Vi har vunnit Allsvenskan precis, så vi är på toppen. Serien är ju avslutad. Ni har spelat 22 omgångar. Man kan tänka sig att ni är trötta. Hur är det med den fysiska biten då? Nej, det skulle jag nog inte säga att vi är trötta. Vi har rullat bra på spelare under säsongen. Många har spelat, så jag tror de flesta är fräscha och kör faktiskt. Mm. Man pratar ofta om att det är viktigt att få med sig ett resultat så att den här matchen lever in i nästa returmöte. Hur resonerar du kring om det skulle stå 1-1 i den här matchen? Hur viktigt är det att gå framåt för en segermål redan nu? Det är svårt att säga. Man vill ju släppa in så lite mål som möjligt på hemmaplan såklart. Men har vi chans att lägga mål så kommer vi ta den såklart. Så man går ju alltid för vinst. Men om du skulle erbjudas 0-0 nu på förhand, skulle du ta det? Ja, det hade jag nog tagit. Men man vill ju alltid vinna såklart. Ett stort lycka till. Good afternoon, ladies and gentlemen. En fingervisning om hur Göteborgs inställning är till den här matchen. Det viktigaste är nog att hålla det här dubbelmötet vid liv in till nästa vecka. We would like to thank you for coming. Please remember that in football there is no place for racism. Ja, we hope that you will enjoy the game and that the teams produce a memorable performance in accordance with the spirit. Göteborg och Manchester City, detta som får ses som årets match i Göteborg. Ingen tvekan om det. Vi vill såklart också med vänlighet. Göteborg som tappat en hel del meriterade spelare inför just det här mötet. Som vi vet så saknas ju sådana som Rebecca Blomqvist, Natalia Koivisto, Emma Berglund och Emily Sonnet som redan hunnit lämna det här laget. Det kan vi prata mer om lite senare, men det är ju tunga tapp det där för Göteborg nu när det är dags för ett av de tuffaste motstånden klubben ställts inför. Det här är inte den enda matchen här idag. Vi har även ett möte där Rosengård spelade tidigare. Och det gick bra för svensk del. Rosengård vann med 7-0. En annan match som redan är färdigspelad är den mellan Minsk och LSK från Norge. Den slutade 0-2. Sen så är flera matcher igång, bland annat just nu möte mellan Juventus och Lyon. Där står det 2-1 till Lyon. Lina Hurtig målskytt i den matchen. En liten skräll där. Juventus alltså leder. Ja, det ska bli intressant att följa årets Champions League-säsong. Rosengård och Göteborg är ju de svenska lagen som deltar
Göteborg som åkte ut förra säsongen mot Bayern München, förlorade på fler gjorda bortamål. Göteborg inte räckte till. Ingen publik på plats, men säkert en häftig känsla ändå nu när spelarna gör sig redo där nere i spelargången för att ta den här konstgräsmattan i besittning. Göteborg på sin hemmaplan, ett underlag de kan mycket väl, Manchester City lite oroade över den här sortens underlag inför det här mötet, men kommer med ett starkt lag. Vi kommer ju ge laguppställningarna alldeles strax också. Tvåa i den engelska ligan förra säsongen. Göteborg kommer ju fyllda med självförtroende i alla fall. Det är en sak som är säker. Nu ser vi att spelarna håller på att ställa upp sig där nere. Det är ett Göteborg utan Elin Rubensson. Hon har varit borta hela säsongen. Har fått barn. Och sen är Kolmats också borta. Henne såg ni i studion. Och sen Julia Sigiotti är inte tillgänglig. Det var sagt att hon skulle finnas tillgänglig, men är uppenbarligen inte med. Här kommer lagen ut. Först ut Manchester City. Följt ut av hemmalaget i de svarta dräkterna, Göteborg. Line-up här mot huvudläktaren, även om det inte finns någon publik här. Och vi ska också passa på att ge er laguppställningarna. Vi börjar med hemmalaget Göteborg som kommer med ett inte lika starkt lag som för en månad sedan när de blev svenska mästarinnor. Jennifer Falk står i alla fall i målet. Hon kommer vara en mycket viktig spelare idag. Göteborg med sitt vanliga 3-5-2 där Börje Risa kommer ha en offensiv roll och ligga som en tia bakom Hammarlund och Blackstenius. En spelare som kommer bli oerhört viktig för göteborgskorna, det är ju målvakten Jennifer Falk som var en av de allra mest lysande stjärnorna i årets säsong utav OBS Damallsvenskan. Och Jennifer Falk är i målet och redo. Höll ju hela 14 nollor, eller gjorde hennes lag i alla fall. Får se hur hon kommer att tampas i den här matchen. Jag har sagt att hon är väldigt motiverad i alla fall eftersom hon hejar på Manchester United. Och här har vi avbytarna. Louis Schertz, Elma Juntila, Nelhage, Hanna Andersson, Johanna Svedberg, Evelyn Ije och Brian Foltz. Här har vi gästerna från Manchester som gör en del förändringar i sin startelva sen senast. Georgia Stanway går in från start, och även Chloe Kelly, Samantha Mewis och Alex Greenwood samt Esme Morgan. Och så här formerar sig City. 4-3-3 är formationen. Tittade extra också på Roebuck då, nominerad till att bli världens bästa målvakt. Vi blev lite förvånade över att den här spelaren inte var med. Ellen White, som de flesta känner till, har upp mot 100 landskamper för England. Spelade VM redan 2011 och var den som sänkte Göteborg i säsong 11-12 års Champions League. Gjorde ett avgörande 3-2-mål där.
Number 16, Jessica Park. And number 18, Ellen White. Head coach of this team, avbytarna då. The referees are from Czech Republic. Referee Jana Adamkova. Jana Adamkova, kanske ni kommer ihåg, ni som följde U17 VM 2014. Gjorde en väldigt svag insats i semifinalen där, dömde två feldömda straffar till fördel för Spanien mot Italien. Välkomna till Göteborg, ett glittrande glatt Göteborg. Ja, så gick visan i alla fall, här är vi igång. Göteborg i svarta dräkter och Manchester City i sina klassiska ljusblåa. Det här kanske kan bli någonting direkt här då. Bollen når inte fram. Offside den gången. Ingen Rose Lavelle, inte ens med på bänken, blir utbytt i senaste matchen, världsmästare innan från USA. Morgan får tillbaka. Blackstenius och Hammarlund, anfallsparet för Göteborg nu när Rebecca Blomqvist inte är med i laget längre. Här är en konstig passning tillbaka. Hon har kontroll på den, Roback. I mitten finns Blackstenius och Hammarlund när bollen till slut kommer in och det är en jätteräddning, det är mål! Wildeberg Isak skickar in 1-0 för Göteborg! Vilken drömstart! 1-0 redan i tredje minuten och City är chockade. Wildeberg Isak, Göteborgs kanske bästa utespelare. En jättefin räddning därifrån Roback, men de är chockade på returen. Och nu blir det intressant att se hur den här matchen kommer att utveckla sig. Ja, ett inkast som leder till ett mål. Ja, det kommer mer ifrån Göteborg här. Börjar Risa. Blackstenius. Blackstenius kommer att vara väldigt värdefull i den här matchen för Göteborg nu när göteborgsborna kanske kan spela mer av ett kontringsspel. Undan är från Koivisto. Undan även där från Roddar. Gick in hårt och Göteborg vinner bollen för Hammarlund. In the second minute, goal for Gothenburg. Scored by number 8, Wildeberg Risa. Kullberg har inte råd med något misstag här. Det kommer ju krävas att Göteborg verkligen, ja, om inte gör sin bästa match för säsongen, så måste det i alla fall vara en av de absolut bästa. Och det gäller egentligen varenda lagdel, hela vägen från insparkarna från Falk till avsluten ifrån Blackstenius och Hammarlund.
Och den där passningen går ju fram. Och det är en Kullberg som är där och bryter. Emma Kullberg bryter när det blir ett läge för Jeanine Becky. Hon hamnar på hälarna här, Koivisto. Och det är precis att den glider förbi henne. Skruvad hörna. Som går mot bortre. Undan utav Börisa. Inåtskruvad boll även från den här sidan. Och den är bra den också. Göteborg får undan genom Angeldal. Morgan. Den sticker iväg ifrån henne. Becky når inte. Kanadensiska landslagsspelaren Jeanine Becky. Spelar säkert. Pressas här av Becky. En betydligt mer rutinerad spelare än Hanna Wik som är född 2003. Från Floda i Göteborg. Förstånd här i Manchester City. Göteborg har ju inte spelat en tävlingsmatch sedan de vann i sista omgången i Damallsvenskan. Det var den 15 november. Men de har spelat en träningsmatch mot svenska U23-landslaget och vann den med 5-2. Svårt att säga om göteborgarna är slitna efter en lång säsong eller utvilade eller matchotränade. Det är väldigt svårt att säga faktiskt. Börisa missar i sin nick, men här är det Kurmark. Kurmark missar hon också. Kurmark är annars en spelare som gått från klarhet till klarhet. Och den där bjudningen är riktigt farlig, men så blåser domaren frispark. Och det där kan komma att bli omdiskuterat. Alex Greenwood blir nedgjord och får frispark. Annars hade det varit ett friläge. Det är Hammarlund som kommer in lite sent förvisso. Men ni ser hur nära det är att det blir ett fritt läge för Blackstenius. Helt ensam med Roebuck. City har lite problem på den här kanten att försvara sig, ni ser det. Precis som vid 1-0-målet. Här får göteborgarna en hörna. Det känns lite tjatigt i sådana här sammanhang och nämnare, men det är klart att de här situationerna är oerhört viktiga. De fasta situationerna. Börisa. Blackstenius finns där inne vid straffpunkten och bollen går mot första ytan. Viktigt nu inte att tappa bollen där i Göteborg. Nej, det där är för slarvigt. Rutinerat så springer hon iväg med bollen. Det där kan vara smart att göra utav Chiki, ungerskan.
som kom sent på försäsongen till Göteborg. Oh, här kommer en möjlighet för Hammarlund. Hon löper sig loss. Kommer ur vinkel. Och Hammarlund! Och Alex Greenwood med en glidtackling. Ja, Greenwood. Det var en nödlösning med glidtacklingen. Hammarlund får bollen precis för långt ifrån sig och bjuder in för den där glidtacklingen. Ännu en fast situation i Göteborg. Börjar risa igen. Och det här är en variant. Chiki spelar in i mitten. Kullberg. Får ingen bra längd på den. Skarvas ändå utav Hammarlund. Undan utav Houghton. Åh, det där är en väldigt bra touch. Kan ställa till det. Georgia Stanway. In i mitten så finns Becky. Och det blir till ett instick som inte går fram. Och Koivisto lyckas inte hålla den inom laget sen. Tydlig mer aktiv coachning från Manchester City än det är från Göteborgs bänk. Frispark är även här. Kulmark. Det är Kullberg. Har det gått här egentligen då med Georgia Stanway? Hon är sittandes här och ropar ut. Det såg faktiskt inte alls så farligt ut. Nej, det ser inte så farligt ut. Kanske bara att hon har problem med skon. Möter ett samlat Göteborg här som bryter. Snygg tvåfotare av Walsh. Kullberg. Kullberg täcker. Kullberg gör det bra. Kullberg, mer kontroll. Ja, lite farligt där av Falk. Och så är Kullberg där och bara täcker. Jennifer Falk har ju haft en tuff karriär. Det har inte alls varit spikrakt. Borta nästan hela 2017 på grund av hjärnskakning. Stoppa vid 16 meters linjen.
Oj då. Där bollen rinner iväg för Hammarlund som är offside. Stanway blir av med bollen. Här är Roddar. Ja, det öppnar upp sig här borta. Och Falk har kontroll. Den inbäcke hade nog inte hunnit dit. Koivisto har ju varit riktigt bra också sen hon kom till Göteborg. Både hon och Kuika, men Kuika är ju inte kvar. Inget misstag här från Falk. Han blir ju lite orolig nästan. Ja, väldigt bra spelat här. Börisa sätter den i djupled mot Hammarlund. Tillräckligt snabb är hon inte den gången. Roback. Ja, City vill verkligen spela sig ur pressen. Lyckas inte riktigt med det. Då får Göteborg istället ta över. Kullberg. Så när han får med sig en frispark får med sig bollen istället. Ja, här får de inte stopp på henne. Här kan det kanske bli någonting. Det är Mewis som spelar och här kommer Falk. För Falk har kontroll på den. Stark hon är Samantha Mewis som blev världsmästare 2019. Född i Massachusetts. Vik, Hammarlund. Falk. Nej, har inte råd att tappa boll där i Göteborg. Här kan det kanske bli en farlighet. 3, 4, 5 ljusblåa i och kring straffområdet när bollen läggs över. Jag tycker inte vi sett så mycket av högerkanten i Manchester City som ska vara så bra med bland annat Lucy Bronze. Kelly. Fyra landskamper var närmast här. Ja, hon verkar ha problem med någonting igen, Georgia Stanway. Det är även Hammarlund som är ute och har problem med utrustningen. Och spelet är igång igen, då är det 10-10 nu. Sitt läge tidigare för Kelly. Angeldal.
Nu sticker Becky igen. Becky finns till vänster. Morgan. Walsh. Ja, det är bra läst tänkte jag säga, men det är inte utav Roddar som ändå kommer tillbaka i den duellen. Bra spelat. Lewis släpper vidare hit mot Morgan. Morgan spelar hon också. Och här är Stanway och det är Falk som klarar. Det är ett väldigt bra instick. Morgan och sen en fin prestation här utav Stanway. Men det där är ett avslut som Jennifer Falk ska klara. Mark får ändå inte tag på bollen. Stanway har lite flyt som får med sig den. Och Stanway kan avsluta. Och Falk klarar det. Ja, skottet för rakt på. Men nu börjar Manchester City komma igenom lite grann. Offside på Stina Blackstenius så det var korrekt. Angeldal når inte. Mewis lägger iväg den här för Janine Becky. Och så kommer Koivisto som är snabb och hon vinner också bollen. Och så har de Becky bakom sig. Manchester Citys tur att vinna boll. Weir. Och här blir det frispark. Ja, jag tycker faktiskt att Göteborg tappar bollen lite väl onödigt. Här har ju Koivisto vunnit tillbaka den. Ändå så lyckas de inte. De borde veta om att det kommer en aggressiv spelare i ryggen. Kurmark kommer in för att stoppa henne. Alex Greenwood tycker hon har varit klart godkänd när det kommer till att slå fasta situationer även tidigare år. Det är bra skruv på den. Och den går inte till en hörna. Den når inte dit. Istället så är det Göteborg som får tag på bollen. Falk. Ja, de vill ofta använda sig utav Falk, men det har varit blandade resultat så här långt. Möjlighet för ett tidigt inlägg, ett långt inlägg. Falk får se hur det där blir en inspark. Så alltså offside på Stina Blackstenius. Men det är inte med mycket marginal för vi ser att Morgan ligger väldigt långt ner. Och här vinner Göteborg bollen högt och det är Hammarlund och det är så nära att den går fram till Blackstenius. Vik istället. Och här kan City dra igång en kontring. Kelly har bytt kant. Kelly en mot en mot Koivisto som fortsätter att backa och det är Kelly som chippar in den undan ifrån Kurmark. Ja, Becky och Kelly har bytt kant.
Furmark och Kullberg. Vet, vi är väldigt tidigt in i det här dubbelmötet, men det måste ju betyda oerhört mycket för självförtroendet att Göteborg får det här målet. Passning utav Koivisto. Kurmark löser det hela ändå. Här är Houghton. City hamnar i lite problem här. Koivisto. Kullberg använder sig av Jennifer Falk. Ja, nu finns det möjlighet om den där skarven hade kommit ifrån Hammarlund. Istället Vik. Det är inte så dumt det heller. Nu kan hon sätta den mot Blackstenius, men det kommer ju alldeles för sent. Furmark. Greenwood. Morgan. Finns det möjlighet att sätta fram bollen här? Mewis blir av med den dock. Är för övrigt på sitt första utlandsäventyr. Har tidigare bara spelat i just USA. Pally Blues, Boston Breakers, Western New York Flash, North Carolina. Och här kommer också Hanna Wik. En mot en nu. Möter Morgan. Wik får in den. Det där är bra! Och det är inte över än, för nu kommer Koivisto. Och City har problem att få undan den här bollen. Och Blacksten just drar till direkt. Ja, det är synd att inte det blir någonting ännu bättre utav det där, för det kändes som det kunde bli det, och det är så typiskt Göteborgsspel här. På kanterna den här säsongen så har de varit oerhört starka. Då har det ju ofta varit Kuika, men Wik gör det också bra här. Hon som bara startat 3 matcher i Damallsvenskan den gångna säsongen, och det här är hennes första start sedan 11 oktober. Det är verkligen en ovan startspelare. Väldigt bra touch där utav Weir. Här då ska Brons komma på den här sidan och är fortsatt väldigt aggressiv. Roddar fick undan. Känns som att det börjar regna ännu kraftigare. Thank you.
Mewy sticker i djupled. På andra sidan finns Kelly. Börjar risa. Behöver vi inte ha så bråttom upp här. Göteborg kan ju ha tiden som sin vän här nu. Här nu en mot en, det är Becky som spelar. Avslutet är bra i stolpen och returen undan ifrån Kullberg. Åh, vilken möjlighet. Och det där skottet kanske värt ett bättre öde till och med. Jättemöjlighet för Manchester City. Här kommer nästa kanske. När Kelly spelar och det är ett lågt inlägg och Kullberg där igen. Ja, Kelly, så nära att utjämna. Hörnan är bra, men Falk är också med. Avslutet, tungt. Och träffa stolpen igen! Ja, Manchester City är helt klart väldigt nära ett kvitteringsmål nu. Det är ju ett avslut som touchar en i Göteborg. Och hörnan kommer här. Mot den bortre delen, ingen straff. Senaste ramträffen var från Weir. Skotskan. Ja, Göteborg tittar upp mot klockan och tycker nog att den här klockan går väldigt, väldigt långsamt medan Manchester City nog tycker precis tvärtom. Men nu går klockan väldigt snabbt för deras del. Walsh. Brons. Ja, den bollen var ute över linjen. Inkast Göteborg. Såklart ett Göteborg som inte har bråttom här. Hammarlund går in i den duellen. Walsh. Och här då, Roddar. Roddar har ingen inte med, men Koivisto är där och bryter ut till en hörna. Ja, det är ännu ett spel som håller på att leda till mål för Manchester City. Här hade i och för sig kanske Roddar mer kontroll än vad vi tror. Inåtskruvad hörna. Det blev farligt senast och träffade City-stolpen. Och här blir det frispark för Göteborg.
Här då en mot en stationen och Falk boxar undan och den bollen förlängs vidare. Tänk mot Hammarlund. Greenwood har Blackstenius emot sig. Här då. Nu finns möjligheten kanske. Det är Becky. Och Becky går in. Och Becky spelar. Och Kullberg får undan. Ja, hög spark tycker man i Göteborg. Men spelet går ju vidare. De kan ju inte stå där och tjafsa med domaren. Kurmark mot Blackstenius. Attackeras lite i ryggen av Greenwood. Men hon gör det ju strålande, Blackstenius. Innan bör Risa spela fel. Det är ovanligt att se. Perfekt boll. Wik får nästan tillbaka till Hammarlund. Greenwood blir nersprungen och det blir frispark och Hammarlund är inte nöjd. Det var höga sparken tidigare, där kan jag verkligen tycka att Blackstenius är helt rätt ute med sin kritik. Domaren står för långt ifrån. Här nu då. Ja, Göteborg med en lite svag rensning gör att City kan bita sig fast här uppe. Becky. Och Göteborg bara försvarar sig just nu. Chicky. Händer ingenting där ute. Här är brons. Mewis. Mewis spelar in och det är bra spelat. Och här är Weir utanför. Bra mottagning. Inte så dåligt avslut heller. Men den går också en bit utanför. Kanske att Falk hade kontroll på den. Becky tillbaka ute på vänsterkanten. Och Becky får bollen väldigt långt ifrån sig. Ja, just nu längtar ju Göteborg efter halvtidsvisslan. Weir. Bra inlägg igen. Bara en lycka till boll till Blackstenius. Houghton spelar hem. Göteborg bara kan få till ett lite bättre passningsspel och hitta fram till duon Hammarlund och Blackstenius, så vet vi att de två också kan skapa någonting på egen hand. Weir kan attackera och spelar. Här är Becky och hon hittar inte tillbaka med den passningen. Nu kan Göteborg få ihop ett par passningar däremot. Wik. Blackstenius. Och där tappar och bör isa bollen igen.
Och Stanway skjuter och det är mål! Och där kommer till slut också en kvittering för Manchester City. De får ett oerhört viktigt bortamål. Ja, det är Berisha som står för bolltappet. Georgia Stanway får attackera och jag ska inte säga att det är ett misstag av Falk att släppa in ett sånt skott, men kanske just såna där räddningar som behövs om man ska slå ut Manchester City. Goal for Manchester City, scored by number 10 Georgia Stanway. Georgia Stanway, också landslagsspelare. Och här kommer nästa möjlighet, kanske Kullberg, och Falk har kontroll. Och där så kommer också en frispark. Gult kort. Är det någon position där Göteborg verkligen inte har en ersättare, så är det väl på målvaktspositionen där. Los Schurz förvisso står uppskriven. Men ska säga att det är oklart hur matchtränad hon är. Vi är väldigt nära halvtidsvilan. Manchester City har kvitterat och går för ytterligare ett mål, men så kommer Kullberg och bryter. Och nu är ju frågan, hur nöjda är egentligen Manchester City med att få med sig 1-1 på bortaplan? Det är ju faktiskt ett väldigt gott resultat att ha med sig hem, just att få det här bortamålet. Chans igen. Väldigt aggressiva Koivisto. Och så kommer Hammarlund också aggressiv. Flera City-spelare får nu tacklingar. Kelly. Kelly går rakt på mål här. Och Kelly kan spela och Falk klarar. Ja, det är så nära att den där bollen letar sig fram ifrån Kelly. Stormar inne mellan backarna och framför för Angeldal. Och nästan att ta fram den till Stanway. En minuts tilläggstid. Och det är så nära att den där bollen faktiskt kan leta sig fram till Blackstenius. Då hade det varit ett friläge. Ska passa på att nämna att vi kommer lämna till studion i halvtid där Alexander Larsson och Stefan Rehn kommer ge er analyserna. Mm.
Bra gjort där utav Kurmark. Nu kommer Hammarlund. Blackstenius i mitten och Blackstenius spelar den vidare istället för att skjuta själv. Och Koivisto står nu upp i luften. Och Angeldal har ett bra tillslag, men hon skjuter inte. Istället skott här. Då får Göteborg död på det anfallet i alla fall. Ja, det fanns en del. En del ljuspunkter minst sagt för Göteborg i den här första halvleken. Men bara 1-1 för Göteborg. Och kul ändå att det här mötet lever i allra högsta grad. Efter i alla fall 45 minuter. Göteborg står upp bra. Vi ska nu lämna till studion Alexander Larsson och Stefan Ren. Den 16 maj spelar de två absolut bästa lagen om den återvärda bucklan på Gamla Ullevi. We would like to remind you that UEFA Women's Champions League final will be played in Gothenburg next year. The 16th of May 2021 at Gamla Ullevi. We remind you that it is strictly forbidden to enter the pitch at any time. Thank you. Välkomna tillbaka till Valhalla IP i Göteborg och första mötet mellan Göteborg och Manchester City i detta dubbelmöte. 1-1 är ställningen och vi ska titta till lite höjdpunkter ifrån den första halvleken. Ja, det började alldeles utmärkt för Göteborg
som kom runt på den starka högerkanten i City. Och på returen från Roback så var det Vilde Böe-Risa som tryckte in 1-0-målet. Och efter det så tog Manchester City över allt mer. Det här tunga skottet klarade Jennifer Falk. Det där är också ett avslut som Jennifer Falk räddar alla dagar i veckan. Fler möjligheter för City. Här lite i onödan kan jag tycka, för det känns som att Göteborg håller på att vinna den här duellen flera gånger om. Skottet rakt på Jennifer Falk igen ifrån Stanway. Sen en chans för Göteborg. När bollen kom in i mitten så fick City problem. Och här ser vi den höga pressen från göteborgskorna som håller på att ge utdelningen chans för Stina Blackstenius. Och sen fler möjligheter för City. En boll i virket ifrån Kelly. Och sen fler möjligheter City. En boxning ifrån Falk. Och ett avslut i ramen. Ja, ett bra avslut som touchar på en göteborgska från Weir. Och sen Göteborg tappar bollen alldeles i onödan. Och då är det 1-1 genom Georgia Stanway. 21-åriga Georgia Stanway som spelar sin landslagsfotboll för England. Och där är vi nu. Vi ser att Manchester City har kommit in på planen igen. Vi ser att det ser ut som Lucy Bronze har lite svårt att hålla värmen. Har händerna innanför byxorna. Manchester City är det laget som är först ut. Om det handlar om att de är extra taggade och vill ut snabbt eller om det handlar om orutin kan man låta vara osagt. Jag skulle gissa att Göteborg inte kommer göra några byten. Och det handlar faktiskt till viss del om att Göteborg har faktiskt en väldigt svag bänk idag. Väldigt många unga spelare. Och spelare som inte alls har platsat den här säsongen. Stina Blackstenius, svensk mästare det här året med Göteborg, hade en chans i första halvlek. Kan Göteborg få med sig ett resultat här ikväll som innebär att de minst har oavgjort till returen, så skulle jag säga att det är ett klart godkänt resultat. Göteborg i svart, fortfarande i svart, ska ta avsparken här i andra halvlek. Stina Blackstenius sätter igång spelet. Hon från Vadstena som kom till Göteborg inför säsongen från Linköping. Falk. Kelly mot Roddar. Det gäller för Roddar att inte backa för mycket. Kelly får en yta. Och det är ett bra inlägg! Väldigt bra mot Stanway. Georgia Stanway. Hon som gjorde 1-1 målet. En jättefin möjlighet igen. Falk har två emot sig här. Har inget annat val än att lägga bollen så där. Hammarlund omkull och frispark.
Blackstenius tappar den bollen mot Walsh. Når inte den Chicky. Nej, Göteborg har inte råd med att bjuda på såna här bolltapp hela tiden. Inte i längden i alla fall. Domarteamet ger in kastet för City som kastar långt här genom brons. Men kastar inte rätt. Återigen bolltapp i Göteborg. Vill det börja risa denna gången. Stått för flera bolltapp. Tyvärr för hennes del. Och för Göteborg. Bronsbrytning kan bli till en farlighet. Spelet går vidare och här är Kullberg som försöker täcka avslutet och Falk klarar det. Här bjuder Göteborg på alldeles för lätta chanser. Nästa möjlighet nu kanske. Weir. Kelly. Och Kelly. Och där räddar Jennifer Falk hela tiden. Mewis spelar vidare. Mewis tar plats där inne. Planens längsta spelare. Men passningen går inte fram. Och en svagt passningsspel i Göteborg. Som inte har fått en bra start på halvleken. Kelly. En åt en mot Roddar. Som leker med Roddar och skjuter! Och vilken räddning av Falk! Oj vad hon lurar bort henne där. Kelly. Lurar bort Roddar fullständigt. Inåt skruvad boll. Och det blir en farlighet här kanske. Greenwood. Kelly. Bronze följer inte med upp så mycket här. Men får ändå bollen. Hon har ett fint tillslag. Vändning där utav Mewis som kan gå på mål. Sticker in den men den är för brandslagen. Och sticker iväg i konstgräset. Göteborg måste hitta ett sätt att vila lite med boll här. Mewis blir lite öppet här bakom Kullberg och så spelar Stanway och Falk är där och det är hörna och nu är det nästan kalabalik här. Jennifer Falk irriterad, frustrerad. Kort hörnvariant, det blir en lyftning och där är Falk. Chicky. Mewis. Göteborg slår bara ifrån sig. Den där går förvisso fram till Vik. Och nu är det Angeldal. Lägger den mot Vik. Men den kommer för långt ifrån henne ändå. Och Blackstenius blir av med bollen. Det krävs
En individuell prestation från Blackstenius nästan för att Göteborg ska komma till ett anfall. Kelly hinner upp den där. Ja, den där bedöms faktiskt ha varit inne hela tiden, eller? Göteborg har gått över till 4-4-2. Göteborg som lämnar sitt trygga spelsystem som de använt i princip hela säsongen. Där är det en stämpling. Chicky kommer få ett gult kort. Anna Chicky, ungersk landslagsspelare. Brons. Kelly. Kelly återigen så har Rodar problem och där en jättemöjlighet där inne i mitten. Ja, det är en jättefin chans. Caroline Weir får den. Julia Rodar backar in i mitten för mycket tycker tränarteamet. Brons byter, håller i Hammarlund, frispark blir det. Ja, Lucy Brons. En av världens bästa, om inte världens bästa på sin position. Dock också halvportugisiska. England är väl ganska lycklig över att hon valde att spela för dem och inte för Portugal. Var ju uttagen i EM 2013 som sitt första mästerskap. Så har varit med länge även fast hon faktiskt är född 91. Fint utav Mewis. Och så kommer Koivisto hem. Hinner hon hem? Ja, det gör hon. Och Göteborg hinner samla sig något nu. Men nu kommer också Walsh. Hon spelar. Och det är bra spelat. Falk kommer ut. Hon kommer ut klockrent. Snabbt inkast upp mot Hammarlund. Misstänkt handboll. Det är handboll i alla fall enligt domaren. Fräckt ändå av Göteborg. Kasta snabbt och kasta långt. Spelet igång igen. Mewis.
Brons. Lewis finns med också i mitten. Det är mer ifrån Manchester City. Kelly utmanar återigen. Och det där är ju Mewis väldigt bra. Undan med bollen från Kullberg. Brons. Brons lurar Marlund. Ja, Brons tar emot en tackling där utav Kullberg. Nej, den passningen går inte heller fram. Och där. In i banan, där är det faktiskt väldigt trångt och får en knuff och får frispark. Här kan Göteborg vila lite. Roddar. Fint gjort. Och Roddar står emot tacklingen utav Mewis men tappar bollen. Brons tycker att hon börjar gå mer offensivt nu i andra halvlek. Göteborg har nästan klarat av den här kritiska första kvarten i andra halvlek. Engeldal kan sätta den här. Ja, den är bra. Och Hammarlund hinner upp den. Och in i mitten finns Blackstenius. Det är 2-3. Chicky fyller på och Hammarlund spelar. Och bollen till Chicky som bränner möjligheten. Ja, det är Göteborgs i särklass bästa chans i den andra halvleken. Jag tycker faktiskt att hon borde kunna träffa mål. Hon är ju trots allt vänsterfotad. Pauline Hammarlund gör det väldigt bra. Gör så att laget kan fylla på. Håller i bollen de där extra sekunderna. De där gör mycket har vi sett. Stanway finns in i mitten. Målskytten fram till 1-1. Stanway vid straffpunkten, men där börjar Risa. Chicky hinner. Tar bollen mot Brons. Hon ska inte tappa bollen där. Hammarlund och Blackstenius är med. Så gör hon det för svårt där. Hanna Wik. Unga Hanna Wik. Som 17 år nästa vecka. Kelly nu mot Roddar. Ska hon inte backa in igen? Inte för mycket. Och det är bra passning, men Mewis var inte på tårna. Mewis börjar risa. Jag vet inte om det där var riktigt tänkt att bollen skulle gå så. Ja, här har Göteborg kanske lite flyt. Det blir frispark. Mm.
boll mot Blackstenius, men Greenwood är före. Förlåt, Houghton var det. Här är Greenwood. Ja, nu har de Blackstenius emot sig där och den passningen går ju fram. Kullberg är den som har kontroll på den här. Manchester City just nu fyra i ligan. Fem poäng bakom serieledarna United. Boll ut igen mot Kelly som varit riktigt bra här i andra halvlek. Och Kelly spelar och det är farligt. Och där kan Göteborg till slut se hur Jennifer Falk tar kontroll på den. Hur gick det här sen? Ja, det här är en spelare som Göteborg inte får förlora. Bättre beslut i sista tredjedelen, säger de på Citys tränarbänk. Tycker att de ska avgöra den här matchen. Upp på benen då med målskytten för Göteborg, Vilde Bøe-Riise, norska landslagsstjärnan. Vars kontrakt med Göteborg går ut 15 december. Men för att spela Champions League med Göteborg så krävdes det att hon förlängde kontraktet med i alla fall en dag, och det var precis vad hon gjorde. Så hon är tillgänglig. Men vart hon spelar nästa säsong, det är oklart. Hon är snabbt in igen, Bøe-Riise. Falk roddar. Ja, det kan bli någonting. Chicky lägger den framåt Blackstenius som inte lyckas få ner den. Här då, Bøe-Riise lägger den här mot Chicky, men Lucy Bronze är före. Kelly. Vilken satsning där. Det där kommer rendera en frispark om inte mer. Hammarlund tycker att det där är en tackling på bollen. Vi får se om domaren är helt rätt ute. Det är svårt att se på den reprisen. Det är inte den bästa domaren som finns i Europa. Mewis lägger den här fram och det är en öppen yta. Kullberg hinner hon hem. Bollen utanför. Manchester City skapar mängder med möjligheter. Jättefin möjlighet här för kanadensiskan Becky. Där. Angeldal. Nu finns det faktiskt möjlighet att det kan bli någonting för Göteborg. Vik måste lyckas med sin prestation här på kanten. In i mitten finns Blackstenius och Hammarlund. Koivisto följer med upp också. Det är bara ett inkast för Manchester City.
då för Göteborg? Vik? Nej. Det är Göteborg som vinner bollen högt, men bara för en kort stund. Filippa Kurmark har gått ner och spelat mittback nu med Kullberg. Koivu står till höger. Vik, Angeldal, Berisa och Chicky är de på mittfältet. Från höger till vänster. En frispark där för Göteborg, men bollen nästan fram till Hammarlund. Brons. Bra läst där utav Börisa. Kelly spelar. Ja, det där är väldigt bra. Mewis då. Jag har inte sett något långskott från henne. City rullar vidare. Brons. Vidare mot Kelly. Lewis. Ja, det där insticket gick inte vägen. Angeldal istället då. Här då. Det där skottet klarar Falk. Weir med ännu ett avslut. Ja, Göteborg har bara skapat en möjlighet här i andra halvlek. Det var Anna Chicky. Ska det hända lite saker på Citybänken? Kan vara ett byte på gång. Lewis. Ja,
där passningen går inte hem, men Göteborg vinner å andra sidan inte bollen heller. Houghton. Bra djupledst boll, men Koivisto är före. Vi tittar mot bänken nu och för Manchester City så väntar byte. Två stycken till och med. Och inkommer storskytten Ellen White. Stanway lämnar. Och så 16 in också, Jessica Park. And entering with number 16, Jessica Park, taking the place of number 11, Janine Becky. Becky också ut, lämnade planen på andra sidan. Två byten i City medan Göteborg inte gjort något ännu. Varning här till Roddar. Hon börjar nog bli väldigt trött på Kelly. Men det där kanske var lite hårt dömt ändå med ett gult kort för det. Angeldal bildar en mur. Och Weir spelar in. Bra frispark, den går bort. Och vilken räddning utav Falk! Men det är också offside. Och vilken räddning utav Falk. Nu hade det inte spelat någon roll ändå, men vilken reflexräddning när Houghton håller sig framme. Kvarten kvar då. Göteborg är en kvart ifrån att få med sig ett helt okej resultat på hemmaplan. Ja, Göteborg är väldigt utspridda nu. Kelly, en mot en mot Roddar. Koivisto ska försvara sig på den här sidan. Här inne är Weir och hon spelar och det är bra. Det är Mewis och det är mål! Det är Samantha Mewis som förmodligen nickar in segermålet i den här matchen. Den amerikanska världsmästarinnan håller sig framme och de har vänt. Kom igen. 2-1 för Manchester City. Det är ett förstklassigt inlägg och det är Roddar som tappar markeringen. Hanna Andersson byter. Och det är Chicky som får lämna. Hanna Andersson uppflyttad 2019 till A-truppen. Han gjorde två inhopp redan 2018. Han har även spelat handboll i Kungälv. Ja, Samantha Mewis i sin första Champions League-match gör sitt första mål i samma turnering. Angeldal, bollen vidare hit mot Koivisto. Då måste det nog till ett mindre mirakel för att Göteborg ska vinna det här första mötet.
En kast för Göteborg. Det gäller för Göteborg att inte förivra sig, för att förlora här mot Manchester City med 1-2. Visst, det är inte bra, men det är verkligen inte en undergång i det här dubbelmötet. Men däremot att åka härifrån eller åka till Manchester med 1-3 förlust, det tror jag kan bli en övermäktig uppgift. En väldigt övermäktig uppgift. Så Göteborg måste verkligen inte förivra sig här i att gå på offensiven. Hörnan då. Ja, den är bra. Kullberg. Det finns alternativ. Här är Angeldal. Hon har ett bra skott, Angeldal. Kan hon skjuta? Det är Filippa Angeldal. Hon träffar väldigt snett. Nu kan Blackstenius sticka i djupled, men istället så väljer Hammarlund att göra så här. Göteborg får till ett anfallsspel nu kanske. Angeldal och roddar. Byte på gång. Och vilken fin sak där utav Kelly. Kelly stoppar sedan bryskt och det är frispark. Titta här på den där lilla dragningen. Vilken fint. Blackstenius tog hemjobbet där. Fick ont själv. Det behöver inte vara något mer än en frispark. Till Morgan. Ellen White har vi inte sett till så mycket, men hon finns där inne. Brons. Falk. Och City förbereder ytterligare byten. Brons spelar fel. Och här vinner Göteborg bollen. Hammarlund måste sätta fart, mer fart. Och så blir det lite knuffande och gruffande mellan henne och Brons. Det där tillåter domaren. Här är Hammarlund igen.
Roddar tar en väldigt komplicerad väg fram och det ger möjligheten för Ellen White som spelar Caroline Weir. Weir kan avsluta, spelar istället. Falk klarar det och returen går inte i mål. Laura Coombs ser ut och gör sig redo för att komma in. Titta till den här chansen som Manchester City skapade för en liten stund sedan. Weir spelade. Där är Mewis med avslutet. Målgöraren lämnar. Världsmästaren ut och Coombs in. Falk, Kullberg. Hammarlund och Blackstenius är väldigt långt ifrån varandra. Väldigt svårt att göra någonting om de ens skulle få bollen. Angeldal försöker trockla sig fram, det blir ingenting. Jag kan hålla med Angeldal där, samtidigt så måste de spela vidare. Här kanske Göteborg kan vinna bollen. Nej, inte heller den gången. Göteborg får inte låna bollen just nu. White, bra spelat. Park finns där ute. In i mitten så finns också Coombs. Och nu kommer också White in i straffområdet. Starkt utav Jessica Park. Hörnan då för City. Det blir en utåtskruvad som Falk plockar ner. Citys åttonde hörna i den här matchen. Passning går fram. Hon har två emot sig. Det är inte lätt. Och Blackstenius vill ha den i djupled. Kan den komma ut mot andra sidan? Då kunde Angeldal släppt den men tar den själv och kan skjuta. Angeldal vill komma åt med högen. Filippa Angeldal! Ja, det är så nära!
att Filippa Angeldal kvitterar. Matchens lirare i respektive lag. Jag kan tycka att Filippa Angeldal är en spelare som hon har utvecklats. Men jag hade kanske förväntat mig ännu mer ifrån hennes skott den här säsongen. Ja, 2-2 där och Göteborg hade varit överlyckliga att få med sig ett oavgjort resultat. Folds, EJ, Svedberg, Nelhage och Schurz finns på bänken för Göteborg. Här är White som vinkas upp av domaren. Det var långt ifrån en straff, tycker de. Roddar. Där på väg till inkast för Göteborg. Straff eller inte. Jag kan tycka att domaren gör rätt. Ja, hon får gå fram här. Det här är väldigt bra till och med. Och så finns ju Blackstenius i djupled. Det blir Hammarlund istället. Hammarlund mot Blackstenius var det tänkt. Och Ellie Roebuck. Får tiden att gå här. Falk, vad gör du egentligen? Kurmark. Då blir det byte i Göteborg. Och Evelyn EJ ersätter Stina Blackstenius. Ungdomslandslagsspelare för Sverige. Weir. EJ finns med i djupled. Det blir en passning hit. Andersson och sen ut hit mot Vik. Tre minuters tilläggstid. Ja, ska det gå ett 3-1 mål här kanske? Det är ett bra inlägg mot White. Offside. Inte offside i det här läget. Det är offside i andra läget. Det är tydligt också. Ja, jag tror inte vi kommer få se någon slutforcering från Göteborg. De vill inte bjuda på några luckor bakåt. Jag tror inte heller de riktigt har krafterna för det heller. Och kanske faktiskt inte heller manskapet. Göteborg har verkligen inte gjort mer byten än vad som absolut är nödvändigt. Angeldal. Ja, det där är bra. Det är riktigt bra till och med. Och så finns ju EJ och Hammarlund i mitten. Så fyller också Vik på. EJ är där. Och bollen till Hammarlund! Och Hammarlund får inte straff. Det där kommer bli omdiskuterat. Var så säkra på det, men det finns ju möjlighet till. Hammarlund finns där inne. Om bollen kommer från Koivisto, den gör det. Och där Hammarlund. Ja, hon når dit. Och då är det Angeldal som skjuter. Ja,
Ja, det är nervöst här i City på slutet uppenbarligen. Kullberg. Falk har inte råd med något misstag. Kullberg. Kurmark. Hammarlund vill ligga där och fiska. Det där är inte någon dum boll faktiskt, men Morgan är klart för det. Roback. Och så tar hon ner den där Vik. Och hon avslutar! Straff eller inte, vad tycker ni om den här situationen? Ja, jag kan inte se att den faktiskt tar på handen. Även om det såklart hade varit fint med en straff för Göteborg. Och så chansen där för Hanna Wik som tog ner bollen fint. Här kommer ett gult kort till målvakten. För att hon maskade. Tillåts hålla i bollen väldigt länge här. Det är lite konstigt faktiskt. Och där så blåser också domaren av den här matchen som slutar med en seger för gästerna från Manchester. Göteborg 1, Manchester City 2. Och Göteborg har fortfarande chans. Det här mötet lever efter 90 spelade minuter. Men jag tror Göteborg hade mått betydligt bättre med en seger eller åtminstone ett oavgjort resultat 1-1 härifrån. Vilde Börisa inledde målgörandet. Vi ska titta till höjdpunkterna strax. Men vi ska säga att det var 8-18 i avslut. 8 för Göteborg och 18 för Manchester City. Så att säga att City vinner rättvist är väl inte att ta i. Vi tittar till höjdpunkter. Så här såg det ut från den här matchen. Jättefin inledning av Göteborg. Robert klarar men inte returen. Och Vilde Börisa gjorde mål. Redan i andra minuten. City tog över. Och Stanway hade ju flera fina möjligheter. Jennifer Falk klarade det. Fler chanser skulle komma. Ibland kändes det som att Göteborg gav bort chanserna. För här är en sådan där jag tycker att Göteborg egentligen vinner duellen. Men inte beredda kanske på att City ska komma tillbaka i duellerna. En av få ytterligare möjligheter för Göteborg i första halvlek. Stina Blackstenius får den där bollen efter fin press från Göteborg. Hon drar till direkt men träffar inte målet. Och sen fler möjligheter. Manchester City och skott i stolpen. Ja, en jättefin möjlighet för Kelly. Sen här, den här fasta situationen. Bollen styr och ställer lite. Jennifer Falk som ser att den går i stolpen. Sen snöpligt faktiskt. Göteborg tappar bollen. Börisa tappar den. Och stolpe in den gången för målgöraren Stanway. Som gjorde 1-1 i den 41:a minuten. Snöpligt för Göteborg att släppa in ett sent kvitteringsmål i första halvlek. I den andra halvleken så tog Manchester City över allt mer. Denin Becky med en av hennes chanser innan hon skulle bli utbytt. Och sen Kelly hade lite lekstuga med Julia Roddar och Jennifer Falk. Stod för en fin parad. Sen den här möjligheten, en längre boll. Och Hammarlund. Det här var nog Göteborgs kanske bästa chans i andra halvlek. Hammarlund spelade och Chiki fick chansen men lyckades inte pressa det avslutet. Faktiskt ganska svagt av ungerskan. Sen fler möjligheter för Manchester City. Och det var Becky igen och utanför igen. Jennifer Falk fick pris som matchens lirare i den här matchen för Göteborg.
Falk räddar sådana där avslut alla dagar i veckan. Lågt och rakt i mitten på honom. Men det skulle komma chanser som Falk inte kunde stoppa. Och det här var en sån när Samantha Mewis gjorde sitt första mål i sin första Champions League-match. Fler chanser fanns det. Här var det Mewis. Och Falk klarade det. Släppte förvisso retur. Men den resulterade inte. Sista chanserna var faktiskt i Göteborg. Filippa Angeldal här. Skottet precis utanför. Angeldal med sitt fina inlägg. Eller fina skottteknik. Sen Hammarlund. Det kanske har en straff här. Det var väldigt mycket protester från Göteborg. Och sen här. Hanna Wik tog ner och avslutade. Men den hade Roback full kontroll på. Och med de orden så ska jag, Marcus Bylund, runda av härifrån. Tackar därmed för mig. Glöm inte att titta på studion nu med Alexander Olausson och Stefan Ren. Varsågoda.